I den här uppgiften så har jag temperaturen y som är skriven i grader Celsius. I en kopp te får svalna i ett rum med temperaturen 20 grader Celsius. Då kan jag beskriva den här temperaturen med den här differentialekvationen. Det y det t är lika med en konstant multiplicerat med en parentes y-20. Där t minuter är tiden och y av 0 är 85 grader. Uttryck det här i ord. Ja, t av är lika med 85. Betyder att från början är temperaturen på en kopp t 85 grader Celsius. Temper eller den här t-koppen med t svalnar sedan med en hastighet, det är dt, som är proportionell mot skillnaden. Det här är skillnaden mellan den temperatur T har och rumstemperaturen. Så temperaturen på T svalnar sedan med en hastighet som är proportionell mot skillnaden mellan T och rumstemperaturen. Så det är A. Sedan så ska jag visa att det här y är lika med 20 plus 65 i upphöjt till Minus Kt. Så jag ska ta och skriva det då. Y är lika med... Vad stod det nu? 20. Adderat med 65. E upphöjt till minus Kt. Är en lösning till den här differentialekvationen. Så jag tar och deriverar. Jag sätter Y prim. Och då så konstanten blir noll. Så här får jag minus K multiplicerat med 65e upphöjt till minus Kt som svar. här. Då. Och Det här är då detsamma som dy dt som är mitt vänsterled här. Det där är vänsterledet. Då ska jag titta och se hur högerledet här uppe ser ut. Då. Då tar jag minus k parentes y som är det här då 20 plus 65e upphöjt till minus kt subtraherat med 20. Så 20 minus 20, det tar ut varandra. Så här har jag då minus k Multiplicerat med det som finns kvar och det är 65e upphöjt i minus kt. Sådär och då jämför jag vänsterledet med högerledet. Och då ser jag att vänsterledet är lika med högerledet. Alltså är den här funktionen en lösning till differentialekvationen. Sedan då i uppgiften C. Vad behövs för att bestämma konstanten? Vad behövs för att bestämma konstanten. Jag har det här, den här funktionen y är lika med 20 adderat med 65e upphöjt till minus kt. Jag start Temperaturen den kan jag ju få till eftersom att då är T lika med 0 Så den här exponenten blir 0 Jag får 20 plus 65. så Det är 85. Men för att få de andra temperaturerna när tiden inte är noll. Alltså när klockan har börjat och temperaturen på T börjar minska. Så måste jag veta hur snabbt den här temperaturen på T minskar. Så jag kan inte bestämma den här konstanten just nu. Utan jag måste ha någon punkt när t är skilt från noll. Så jag måste, måste få en temperatur vid en tidpunkt när t är skilt från noll. Det vill säga när t är större än noll. Sådär. Men får jag ytterligare en temperaturangivelse vid någon viss tidpunkt då kan jag bestämma den här konstanten k. Och då kan jag bestämma hur den här funktionen ser ut fullständigt. Men just nu så är jag fast med att ha den här konstanten K. Jag kan ingenting göra.